Detta är då Viktor och Niklas hemsida. Vår första sida så har vi lagt in Kullaberg och Blå Jungfrun, de två naturreservaten, som man kan då välja vilka man vill gå in på. Så om vi då vill gå in på Kullaberg så klickar vi oss bara in där. Så kommer vi fram till en välkomstsida. Om man sedan vill ha reda på fakta så kan man då gå in på fakta-knappen här. Så har vi lagt upp lite fakta och sen. För sedan gå till nästa sida på under fakta. Så har vi då lagt dit en pil som man kan klicka på. Så kommer man till nästa sida. Vi har en tänka på-knapp. Att då när man ska dit vad man ska tänka på så har vi lagt upp i punktform. Man ska, helt enkelt. Under bilder har vi rent simpelt bara lagt in bilder. Till höger så har vi då lagt in fotograferna, de som har tagit fotografierna. Vi har en karta, hur man då ska hitta dit. Simpelt. Och den sista knappen är då kontakta, där vi har en kontaktinformation och en länk till Kalmar län. Och på indexen, om man då vill gå in på Blå Jungfrun istället, klickar man bara, det är samma upplägg med faktan och allt. Kan vi gå igenom snabbt. Ja, det var då vår hemsida.